stämning, vilket väder, vilken underbar gemenskap att få fira första maj på Åland. Arbetarrörelsen, Socialdemokraterna samlar sig. Och vad behöver världen mer idag om inte denna gemenskap över alla landsgränser, mellan alla folk och kulturer? Så fantastiskt att ni alla är här idag. Och nu drar vi igång vårt firande. Den traditionella första majfirandet som måste börjas och slutas med Internationalen. Kan jag få sossekören på plats och alla andra sångglada med? För att slå dig fri. Från mörker stiga vi mot ljuset, för inte allt vi vill jag bli. Upp till kamp med vokalen, sista striden det är. Till Internationalen, åt alla lycka väl. Upp till kamp atmosfär och vilket gäng. Och jag är så glad att se att det är så många. Men bästa kära första majfirare, ålänningar och människor från alla håll och kanter. För 4 år sedan så vann Socialdemokraterna valet här på Åland. Och sedan dess har vi lett arbetet i landskapsregeringen. Jag känner mig så stolt över att ha fått förmånen att vara Ålands lantråd och representera landskapet utomlands och här hemma. Jag känner mig också glad och tacksam över det arbete vi har kunnat utföra i regeringen och att vi har fått det att fungera så väl tillsammans trots den ideologiskt breda regeringsbasen. Jag må säkert vara den enda första majtalaren i Norden som idag tackar 2 borgerliga partier för ett gott samarbete. Men det gör jag. Vi har lyckats bygga våra respektive styrkor och vända svårighet till framgångar genom att vara kreativa och inriktade på att finna lösningar. Och jag är säker på att ålänningarna vill att vi ska kunna samarbeta och nå resultat hellre än att käbbla och strida. För 4 år sedan, efter valet 2011, var oron stor över ekonomin. Vi gjorde en omställningsbudget på hur vi skulle kunna spara och förändra för att uppnå en ekonomi i balans. Samtidigt som vi strävade efter att hålla en god kvalitet i den gemensamma sektorn, skapa fler arbetsplatser och ingjuta framtidstro.
Precis där står idag den finländska statsministerkandidaten Juha Sipilä, där han ska bilda sin regering, trots att han kanske står djupare ner i den ekonomiska problematiken. Sen 4 år tillbaka har vi här på Åland gjort jobbet. Vi kavlar upp ärmarna, heter det, och började jobba. Nu har vi 2 år i rad kunnat presentera fina bokslut som slutar på plus. Och vi har också gjort många åtgärder som på lång sikt ska kunna lätta på kostnadstrycket. Och jag hoppas att ni medborgare känner att ni inte har behövt lida särskilt svårt under de här åren. Det har åtminstone varit vårt mål. Till och med så att den kostnadsintensiva hälso- och sjukvården under Mia Hanströms ledning också har skapat sig en buffert på 2 miljoner i sin kassa. Och jag skulle vilja säga några ord om det här ordet spara. För oss socialdemokrater betyder inte spara att man ska ta ifrån folk det de behöver och snåla med det som är mest grundläggande. För oss handlar det snarare om att vara sparsam, måttfull och ansvarsfull. Lite av gammaldags snitt som tidigare generationer återanvände och hitta nya sätt att använda gamla grejer. Och att man inte heller ska kasta pengar på vansinniga projekt med för stora risker, utan varsamt använda den gemensamma kassan för grundbehov, trygghet och för fler arbetsplatser. Men så tänker inte alla. Det finns också de som ser ett svårt ekonomiskt läge som en gyllene chans att nå sitt mål om att krympa offentlig sektor, och det ska inte vi gå med på. Så mot bakgrund av det svåra läget vi har i landet, i Finland, men också runt om i Europa, där statsminister Sipilä nu ska sätta landet i form, så tycker jag att vi på Åland är i god form, både pigga och spänstiga. Vi har naturligtvis utmaningar som alla andra, men det finns alla skäl att se mot framtiden med tillförsikt. Och se också allt det goda som finns i vårt samhälle. Titta ut över vårt vackra landskap, vänner. Det vi ser är låg arbetslöshet, en god ekonomi i landskap och kommuner, företag som klarar sig överraskande väl och en befolkning som växer. Dessutom har inte klyftorna i vårt samhälle ökat, vilket vi kan vara mycket stolta över. Men alla ser inte på vårt samhälle så. Det finns också de som vill måla i mörka färger och skapa osäkerhet. Särskilt intensiva med att föra fram den bilden av stor ekonomisk osäkerhet är den nyliberala duon Asuma Perema, som ihärdigt håller på med sin tröttsamma och negativa sifferexercis. Att som mullvadarna bara gräva sig djupare ner i den mörka myllan tror inte jag är konstruktiv. Vi politiker behöver sända signaler som är positiva, där man stöder människor i att vilja satsa, våga och förverkliga sina idéer och drömmar. Kära lyssnare, vi går mot ljusare tider, vi går också mot ett val i höst. Socialdemokraterna har tagit ett stort ansvar i landskapet och i kommunerna. Vi har också varit med och stakat ut framtidsvägen. Och vi vill fortsätta efter valet i höst att ta ansvar för Åland och leda Åland framåt demokratiskt och ansvarsfullt. Vi vill att Åland ska vara ett hållbart samhälle 2051. Ett unikt politiskt beslut som lagtinget fattat och som nu ska förverkligas. Vi har återupptagit arbete med samhällsplanering och fått till goda beslut om vindkraft och förnyelsebar energi. Vi vill ta emot flyktingar och fler inflyttare från världens alla länder och få Åland att växa i invånartal, i tolerans och mångfald. Vi vill visa upp Åland som fredsregion och betydelsen av demilitarisering i tider av säkerhetspolitisk oro. Vi har gett tusentals fler ålänningar rätt till allmän tandvård, och vi fortsätter den kampen.
Vi slutar inte kämpa innan alla ålänningar har en social och ekonomisk trygghet i sina liv. Och att alla som kan arbeta har ett jobb. Det är vår fasta tro att tiden inte i sig förändrar världen. Det som förändrar världen är människor. Människor som vill och som förmår arbeta och kämpa för rättvisa och jämlikhet. Vi vill förverkliga kommunernas socialtjänst. Vi vill stärka socialpolitiken och uppnå målet om jämställda löner. Åland ska utvecklas med stor omsorg om det svaga och värna allas rätt att få samhällets stöd efter behov och inte efter plånbok. Politiken ska präglas av humanism, trygghet, medmänsklighet och värme. Att jobba politiskt är att ha ett mål om för hur det goda samhället ska utformas. Nina Fällman, vår nya kandidat och kamrat i partiet, skrev häromdagen på sin blogg så här: jag tycker att vi ska drivas av kärlek till vår familj, till våra medmänniskor, till vårt samhälle och till den fantastiska åländska naturen. Jag tror att politik kan vara den praktiska, vardagliga och lite tröga manifestationen av kärlek, omsorg och ansvarstagande. Mycket vackert formulerat, och ni kommer också att få höra henne tala här än idag. Så kära vänner, vi går till val i höst som ett starkt parti, och det är en sån glädje att se att det är fler och fler som vill gå med oss sida vid sida i kampen för ett bättre Åland för alla. Tusen tack, och jag önskar er alla en fantastisk fortsatt första maj. Kära vänner och kamrater, jag är stolt över att vara här, få tala och representera fackföreningsrörelse och för min del speciellt fackförening för högutbildade. Det är speciellt för Socialdemokraterna på Åland att behandla Akava Viter precis som alla andra fackföreningar, till de som hör till FFC. Det är så att högskoleutbildningen inte är någon garanti för hög lön, speciellt inte i min bransch inom socialvården. Och väldigt ofta finns bara deltidsarbete för oss. Och när det är kvinnodominerade bransch tycks det inte vara något problem. Jag undrar om tekniska sektorn skulle börja mest med deltidsjobb. Vad skulle hända då? Och det är många som ser politik och fackföreningar som något som inte är viktigt för en. Men vi får tacka just socialdemokrater för många saker i arbetslivet. Utan socialdemokrater skulle vi säkert ännu jobba minst 10 timmar per dag utan semestrar. Att vi har det så bra här på grund av arbetarrörelsens arbete. Men tiderna har ändrats, och nu står vi framför nya utmaningar. Att tvinga folk jobba deltid, till och med att ha så kallade nollavtal, är inte så vi vill ha det. Man måste kunna leva på sin lön. Och man kan inte vänta 24 timmar dygn, 7 dagar i veckan, att någon ringer och säger att man kan få komma och jobba. Hur kan man planera sitt liv så? Hur vet man att man har pengar för hyran och maten? Så socialdemokratin och fackföreningar är något som behövs lika mycket nu som för 100 år sedan. Många unga tycker att det är coolt att vara moderat. De pratar om individer. Man ska kunna göra som man själv vill och förtjäna så mycket pengar som man bara kan utan att betala skatt. Det låter bra. Men om du plötsligt blir sjuk eller utan jobb, vem hjälper dig då? Ingen. Tänk om du till exempel får ett handikappat barn. Då kan du inte göra som du vill, och möjligheten att förtjäna stora pengar finns inte. Då behövs hjälp från samhället. Vi socialdemokraterna vill ha ett rättvist, jämlikt samhälle. Även de som kommer från fattiga familjer måste kunna utbilda sig. Funktionsnedsättningen får inte vara ett hinder för vanligt liv. Kommunernas socialtjänst är
viktig för mig som socialdemokrat och medlem i Talentia, fackförening för högutbildade inom socialbranschen. Jag vill att alla som bor på Åland har samma möjligheter att få service på samma villkor. KST betyder även att vi använder det expertis som vi redan har här på Åland på bästa möjliga sätt. Och jag är alldeles säker på att det inte blir att kosta mer för kommunen än nuvarande system. Kommungränser får inte vara ett hinder när det handlar om människor som behöver hjälp. För mig är det ett hån mot hjälpbehövande kommuninvånare när politikerna räknar att KST skulle kosta så mycket mer för just min kommun. Speciellt när kostnaderna varierar för ett år till det andra, så nästa år kan det bli till och med billigare. Och som socialarbetare och Talentia-medlem önskar jag att arbetsgivaren KST lyssnar på oss när KST blir verklighet. Vi vill vara med och planera så att det blir det bästa möjliga. Vi vill även i god tid veta hur det blir med våra jobb. Det finns säkert jobb för oss alla. Ingen behöver bli arbetslös på grund av KST. Men vi vill veta, vi vill att man lyssnar på oss när det gäller placeringar och arbetsvillkor. Det är mycket att göra, men vi socialdemokrater arbetar för ett bättre samhälle. Ett bättre samhälle för alla, inte bara för de som har pengar och som är friska. Ett bättre samhälle för alla barn att växa upp och ett bättre samhälle för åldringarna att ha ett värdigt liv. Och nu firar vi 1 maj och arbetet fortsätter. Bästa 1 maj-firare. Vi bor på en härlig ö. Vår ö, vårt Åland. Vi bor i en härlig stad. Vår stad, Mariehamn. Och vi vill att vårt Åland ska vara en trygg och demokratisk plats för alla. Jag är förtroendevald i staden och sitter som ersättare i stadsfullmäktige. Och har den senaste tiden insett att det skett förändringar som vi socialdemokrater anser att påverkar demokratin. Det inverkar på de folkvaldas möjligheter att fatta beslut. Vilket innebär att det i slutändan berör dig och dig och dig. Det berör oss alla som röstar och på det sättet kunna vilja vara med och påverka hur staden ska styras. Ska vi ha den lägsta tillåtna personaltätheten på våra dagisar? Ska vi ha större klasser i våra skolor? Ska vi satsa mindre pengar på skolmaten? Ska vi ha äldreboenden där personalen känner sig otillräcklig för att det inte finns tillräckliga resurser? På alla de här frågorna är för mig det självklara svaret nej. Men för att vi genom våra folkvalda ska kunna vara med och besluta hurdant samhälle vi vill ha, är det av största vikt att demokratin bevaras. Vi har haft en besvärlig tid i staden. Alla sektorer har gjort inbesparingar och nedskärningar. Alla har behövt spara för att få det att gå ihop. Men det börjar märkas nu. Bland annat så har sjukskrivningarna inom personalen ökat. Det är bara att inse, nu är gränsen nådd. Nu kan vi inte skära mera. Det är viktigt att personalen inom staden mår bra, för tänk vilket ansvar de har. Ta till exempel dagisarna och dagispersonalen. Där börjar framtiden. Därför bör det finnas tillräckligt med personal där för att de ska kunna ta hand om våra barn, skapa en trygg miljö, men också ha möjlighet att upptäcka barn med särskilda behov.
För hittar vi redan i tidig ålder de barn som inte mår bra, de barn som behöver extra hjälp och stöd, sparar vi mycket resurser för framtiden. Vår framtid finns på våra daghem och förskolor. Sedan har vi skolorna och deras personal. Där sätts grunden till våra barns och ungdomars utbildning. I staden har vi skolor med den lägsta timresursen på Åland. Och det är något vi bör kämpa för att öka, åtminstone bibehålla. En skola med för få vuxna gör att mobbning uppstår. Det gör att elever med särskilda behov inte får den undervisning de behöver. Det gör att en del kanske inte kommer att lära sig läsa och skriva. Det är just sånt här som man inte kan kompensera senare. Finns det tillräckligt med vuxna i skolan idag, sparar vi mycket resurser för framtiden. Alla har rätt till utbildning. Något som vi också bör prioritera är det äldre och personalen som arbetar med våra åldringar. Vem av oss vill se vår mormor eller farfar, vår mamma eller pappa inte få den vård och omsorg de behöver? Det kan till exempel handla om att inte få hjälp med att få i sig maten de blir serverade. Personalen gör absolut sitt bästa men känner sig otillräcklig. Och det handlar förstås om att det inte finns tillräckligt med resurser. Alla våra äldre förtjänar att ha det bra. Det är ju de som har varit med och byggt upp vårt samhälle. Och nu om någonsin är det av största vikt att tänka på miljön och vad vi kan göra för att bevara vår stad, vår ö, vårt land och vår jord. Vi har trots allt bara en jord. Socialdemokraterna värnar om miljön och miljötänkande. Vi vill satsa hållbart, så även i staden. Till exempel när vi bygger nytt, det kan handla om en skola eller ett daghem, bör vi se till att det byggs så hållbart och energisnålt som möjligt. Vi socialdemokrater i staden tänker långsiktigt, arbetar för att rädda välfärden samt investera för framtiden. Vi vågar satsa på framtiden. Och därför vill vi satsa på barnen, ungdomar, skolan, de äldre och miljön. Vi har en bra stad som finns på en fin ö. Vi har förmånen att få bo här på den här fina platsen. Det ska vi ta vara på, vara stolta över och göra ännu bättre tillsammans. Ett värdigt och tryggt liv. En framtid fri från osäkerhet, utsatthet och svårmod är någonting som vi alla här värderar högt. På denna dag som vi samlas är det skäl att påminna oss om att det även i detta samhälle, särskilt i tider av ekonomisk oro och nedskärningar, finns familjer som drabbas svårare än andra. Familjer vars utgångsläge gör dem svagare och mer drabbade än oss andra. Jag vill ägna mitt tal idag till de familjer och särskilt barnen som lever i ekonomisk osäkerhet och vars vardag präglas av en ständig kamp och vardagsutmaningar. Barnfattigdomen på Åland handlar sällan om att barn går hungriga och fryser. Det handlar sällan om att deras föräldrar inte har råd att köpa mat och kläder, även om det sorgligt nog även förekommer här. Barns och ungas vardag på Åland begränsas istället ofta av diverse kostnader, dyr fritidsutrustning och höga avgifter för organiserade fritidsaktiviteter. Nedskärningar inom skolor, barnomsorg, fritidsverksamhet och kommunernas ekonomiska avslag för ideella verksamheter, höga hyror, krav på resor och avgifter gör att flera barn i dagens samhälle tvingas avstå från dessa. För familjer och barn och unga som växer upp i ständig oro över inkomst med små marginaler, oväntade kostnader, arbetslöshet, deltidsarbeten eller snuttjobb och bidragsberoende är få nöjen och utvecklingsmöjligheter självklara. Jag vill leva på ett Åland
där värdiga levnadsvillkor råder för alla, där arbete, ekonomisk trygghet och frihet från fattigdom och svårmod omfattar alla medborgare. Alla vi gemensamt skapar förutsättningarna till ett stabilt, självständigt och hållbart liv. Jag vill att våra barn ska växa upp i ett samhälle där var och en med omtanke om rådande situation aktivt motverkar och förebygger rådande strukturer. Det politiska arbetet för att ge alla familjer en ekonomiskt stabil, socialt givande tillvaro och att ge alla våra barn rätten till en aktiv, trygg och utvecklande vardag måste vara och förbli en av våra viktigaste prioriteringar i staden. Jag vill leva och verka i ett samhälle som värnar om sina framtida medborgare med ett barnperspektiv och den sociala hållbarheten ständigt närvarande i varje politiskt beslut. Jag vill leva och verka i ett samhälle som med gemensamma krafter tryggar allas vardag och ger alla lika möjligheter att utvecklas. Det är i förlängningen ett lyckligare, hållbarare och mera välmående samhälle. Kort och gott, ett starkt Åland. Tack! Och nollavtal kommer Hanna Borisov att tala om klockan 13.00, vad det innebär. Men det är noll, står det först i arbetsavtalet. Sen kan det stå sträck och sen kan det stå 20 timmar. Men det kan innebära att man inte får en lön en vecka då, eftersom man kan inte kräva att man ska få jobba. Utan det är arbetsgivaren som själv bestämmer det. Och då blir man utan lön, fast man är anställd. Och så vill vi inte ha det, i varje fall vi som jobbar för det här medborgarinitiativet. Så skriv gärna på den här listan. Hur är det, Tony? Är du beredd? Eller har du premiärnerver? Fast jag jobbar på radio. Välkommen fram, Tony. Tack så mycket. Ja, fast jag har liksom stått framför mikrofonen tusentals gånger och på scen och så är det faktiskt första gången som jag håller ett tal inför en publik så här. Så att det är väldigt speciellt. Men det känns bra att kunna stå här och berätta om de åsikter som jag har och står för. Och jag vill inleda med ett ord faktiskt som jag faktiskt använder också för första gången. Kamrat. Det är första gången. Och i det här ordet så lägger jag liksom den samhörighet som vi känner här idag. Värmen, solidariteten och vår gemensamma tro på alla människors lika värde, chanser i livet och möjlighet att skapa sig ett gott liv. Så kamrater, även om vi har en fin vårsol så blåser det ganska kalla vindar i Europa just nu. Jag tänker närmast på rädslans, intoleransens och våldets kalla vindar. Fort Europas höga murar så gör att desperata människor med livet som insats ändå tar chansen att försöka ta sig över Medelhavet med drömmen om ett bättre liv som ledstjärna. Skrupelfria människohandlare ser till att sko sig och har biljetten över en gång betalts. Ja, då är det här med sjösäkerhet ganska lågt prioriterat. Man har ju ändå fått betalt för sin biljett redan, så det struntar man blanka katten i. Europa, de har tredubblat insatserna för sjöräddningen genom havsmissionen Triton. Men frågan är om det kommer att räcka det här. Jag hoppas att Sveriges socialdemokrater med Stefan Löfven i spetsen ska få gehör för sina krav att fler EU-länder ska också ta ansvar för den här pågående katastrofen och även för flyktingströmmarna från krigets Syrien. Löfven, han efterlyser flera lagliga vägar in i Europa och det tycker jag är en väldigt bra idé. Och här kan och ska också lilla Åland ta sitt ansvar. Dra sitt lilla strå till stacken och visa upp att det som jag är övertygad om att vi alla har i ryggmärgen här, nämligen medmänsklighet och en vilja att hjälpa. Integrationslagstiftningen på Åland är på plats och man har gått in för att hjälpa ett 20-tal syriska flyktingar. Trots att det finns några få röster då som målar upp den ena hotbilden efter den andra. Men jag tror att en förkrossande majoritet av ålänningarna är för detta. Man tror det kommer gå bra och man kommer se till att det går bra. Genom att sträcka ut en hjälpande hand och bjuda in i vår gemenskap. Det kanske inte blir en, kanske inte blir en lätt resa det här. De här människorna har upplevt krigets fasor och behöver i många fall säkert hjälp med att bearbeta det man har varit med om.
Och även här finns kunskapen och beredskapen på Åland. Det är jag övertygad om också. Det har blåst kalla vindar runt om i Europa i flera år nu. Efter finanskrisen så har flera öppet nazistiska och fascistiska partier letat sig in i parlament, till exempel i Ungern och Grekland och andra europeiska länder. Man drivs av hatet mot utlänningar i allmänhet och muslimer i synnerhet, verkar det som. I Norge så inspirerades en ung man av de här tankarna och skrev ett långt manifest. Han förberedde sig minutiöst. Han klädde ut sig till polis och åkte då sommaren 2011 ut 38 kilometer nordost om Oslo till den lilla ön Utøya där socialdemokratiska ungdomar hade sitt sommarläge. Och han dödade 69 stycken av dem. Och det här är ju någonting som är obeskrivligt fasansfullt. Och hela Åland, Norden och världen stannade upp och var i chock. Och jag var övertygad om att den här händelsen skulle göra att kärleken och solidariteten och medmänskligheten skulle segra. Folk skulle vakna upp och inse vad de här kalla vindarna egentligen för med sig. Anders Behring Breivik, han var ju en ensam galning. Men han är också ett symptom, tror jag, på något som håller på att gå sönder i vårt samhälle. Och jag har alltid haft socialdemokratiska värderingar, men jag tror att det var just då, sommaren 2011, som jag bestämde mig för att bli socialdemokrat på riktigt. Vad som än händer i framtiden så vill jag kunna se mina barn och barnbarn i ögonen och säga att jag gjorde vad jag kunde. Att stå upp för det goda och många, många andra med mig så gjorde samma sak. I framtiden så får vi se om det räckte. Själv är jag inte särskilt religiös, men jag anser att folk ska få tro på vad de vill och praktisera sina egna sederbruk och traditioner. Så länge man inte skadar någon annan eller bryter dem mot de regler och lagar som vi har satt upp här i samhället, så ska man få leva sitt liv precis som man vill, tycker jag. Eller vad tycker ni? Ja, kamrater, på Åland så finns inte de gröna, Vänsterpartiet eller Feministiskt initiativ. Men på Åland så finns Ålands socialdemokrater. Ja. Och faktiskt det enda vänsteralternativet, så är det. Det är ett stort ansvar att bära, men det ger oss också en enorm styrka. För vi är ett parti som står, lever och andas våra värderingar. För en socialdemokrat så är det alla människors lika värde, aldrig en floskel. När vi talar om att alla ska med, så menar vi precis alla. Och när vi talar om solidaritet, medmänsklighet och trygghet, så är det aldrig tomma ord. Vi har kämpat, vi har slagits och till och med dött för de här värderingarna och rättigheterna. Så vill du ha ett varmt, välkomnande, humant och människofokuserat parti, ja, då är Ålands socialdemokrater det enda valet. Eller hur? Ja, Åland har ofta gått sin egen väg och många avundas vår entreprenörsanda, flit och att ofta lyckas med det till synes omöjliga. Och jag tror att det spelar ingen roll hur kallt vindarna blåser runt om oss. För tillsammans så kommer vi att vinna. Tillsammans så är vi starka och då kommer vi aldrig att frysa. Jag heter Hanna och är medlem i industribranschernas fackförbund TIM och arbetar inom tillverkning av plastkomponenter för medicinsk användning på Optinova i Godbö. Jag har några saker som jag vill ta upp som oroar mig ganska mycket. Som ni kanske har märkt under vårt första majfirande här, så pågår det ett namninsamling av FFC lokalt här på Åland för att kunna få till stånd ett medborgarinitiativ till Finlands riksdag om de så kallade nollavtalen. Det krävs 50 000 namnunderskrifter för att riksdagen ska ta upp ärendet. Just nu har facket samlat in i över 40 000 namn i Finland. Nollavtal, det är vanligast bland deltidsanställda kvinnor och unga människor, men förekommer även för heltidsanställda arbetstagare. Flest personer med nollavtal jobbar inom handel, social- och hälsovården samt hotell- och restaurangbranschen. Av de nollanställda är majoriteten kvinnor, 57%.
Två tredjedelar av de nollanställda är under 30 år. Vanligast är nollavtalen bland unga personer mellan 15 och 19 år. Bland dem har 20% ett nollavtal. Vid senaste kartläggning över situationen i Finland så är antalet med personer som har ett nollavtal nu uppe i 83 000 styck. Det här nollavtalsmodellen har sedan länge funnits i Storbritannien. Ett nollavtal, ja vad det innebär? Det innebär helt kort att arbetsgivaren kan erbjuda dig allt mellan 0 till 40 timmar arbete i veckan. Vilken kan medföra att du blir utan lön fast du formellt är anställd och har ett arbetsavtal. För den anställde innebär det att han eller hon är i ett ständigt standby-läge. Att hela tiden vänta på ett telefonsamtal från arbetsgivaren som kan innebära att man på mycket kort varsel måste vara beredd att gå på jobb skapar en stor osäkerhet som sedan styr resten av ditt liv. Arbetstagare med nollavtal är oftast säkra på om arbetstimmarna och lönen räcker till för att få mat på bordet och för att kunna ha råd med de fasta utgifterna som hyra, den där nödvändiga telefonen och elräkningar och kläder. Dessutom har personer med ett nollavtal och med sina osäkra inkomster mycket svårare att till exempel få ett lån, att hyra en bostad eller ordna dagbarnvård för sina barn. Arbetsgivarna tycker förstås detta system är jättebra och flexibel eftersom man kan ju kalla in dig till jobbet när man först behöver dig och inte annars behöver betala lön. Ifall du säger upp dig själv för att komma bort från ett sådant här nollavtal straffas du omedelbart med 90 dagars karens i arbetslöshetsförsäkringen av arbetskraftsbyrån. Detta nollavtalssystem är som att vara livegen och hör förgångna tider till. Medborgarinitiativet syftar till att lagstiftningen ska ändras så att arbetstiden blir åtminstone minst 18 timmar i veckan. Jo, i riksdagsvalet i vår har man pratat om att frysa våra löner. Vems löner ska frysas? Är det kvinnornas löner som är 83 cent av en mans euro som ska frysas? Eller vem menar man? Vem ska handla i våra butiker och äta i våra restauranger? Och hålla de inhemska hjulen igång om man börjar frysa våra löner då många har det redan svårt att få det att gå ihop nu. Ska riksdagen blanda sig i våra förhandlingsrätt och avtalsrätt och med vilken rätt? Det här är inte demokratiskt och har inte med den fria avtalsmarknaden att göra. Ett sådant förslag skapar bara mer arbetslöshet och gör det ändå svårare för vårt land att ta sig ur den svåra ekonomiska situation vi befinner oss i. Tackar för mig! Hej kamrater! Jag känner mig väldigt rörd och väldigt känslosam över att få stå här med er idag som en del av en lång tradition av motstånd, kamp och solidaritet både här hemma och ute i världen. Jag känner att min mormor Vari står här bredvid mig. Jag vill prata om den viktigaste förändringsprocessen på Åland just nu och under de kommande 4 åren. Förändring är ju någonting väldigt svårt. Man får liksom inte vara i fred med sin vardag utan man måste på pilla och bända och vrida på saker som man är van att ska vara som de är för att de ska bli bättre. Och det är jättejobbigt. Om man håller på och håller på ett tag så kommer man kanske till slut fram med en pusselbit som får andra saker att falla på plats. Men man får hålla på.
När man har hittat den där ena pusselbiten som gör att det faller på plats, så kan man ta ett steg vidare. Kanske att man blir tvungen att backa någon gång på vägen. Kanske man gör fel. Det tycker jag faktiskt att man ska våga göra lite oftare. Ibland är man tvungen att börja gå framåt fast man vet att vägen inte är färdigt byggd dit man ska. Och så är det med den åländska kommunstrukturen. Vi vet att den måste förändras. Vi vet att vi inte har råd att fortsätta som idag. Och det är inte för att det är dåligt med små kommuner. Det är inte för att folk inte älskar dem och känner sig hemma i dem och tycker att de är viktiga. Och det är faktiskt inte för att det skulle vara billigare att centralisera allt i Mariehamn och låta tekniska verken ta hand om skiten. Vi måste förändra strukturen för att en del av delarna i den är för svaga. Vissa kommuner idag klarar inte av att ge sina invånare den service som de har rätt till. Vissa saker sköts för dåligt så att människor som är utsatta blir uthängda och får känna att det är de direkt som karvar stora hål i kommunens ekonomi genom sin sjukdom, sin familj eller sin lagstadgade rättighet. Det enda sättet för kommunerna att överleva är att vi gör dem starkare. Och de blir bara starkare tillsammans. Låt oss vara ärliga. Kommunernas socialtjänst som lagtinget ska rösta igenom snart, det är ingen perfekt lösning. Det är ingen räddning för kommunerna. Det är ett första steg som vi måste våga ta framåt för att vi ska kunna börja jobba i vardagen. För att vi inte för evigt ska fastna i det där hopptornet och inte våga hoppa ner i vattnet. Det duger inte att för evigt vela och bromsa och säga att allt kan få vara som det har varit förut. För då blir det sämre. Då avfolkas landsbygden och skärgården och då slutar hela Åland att leva. Nu tycker jag att det är dags att vi börjar jobba i verkligheten. Och inte bara sitter på ändlösa möten och där alla vaktar på sina revir och vägrar tänka nytt. Det är inte de här gamla strukturerna, det är inte de gamla gränserna, det är inte de gamla makthavarna eller gammalt groll mellan klaner eller familjer som ska styra, utan människors behov och rättigheter. Det är inte särrättigheterna, det är inte kommundirektörerna, det är inte klanerna eller familjerna eller gränserna som är det viktiga. Att förändra kommunstrukturen på Åland, det handlar om att människorna på Kumlinge, i Hammarland och i Mariehamn har samma rättigheter till god vård, omsorg och skola. Och så är det inte idag. Det som ska vägleda oss i den här förändringen är inte högerns krav på inbesparingar och rationaliseringar och effektiviseringar, utan vänsterns krav på solidaritet, på rättssäkerhet och lika behandling. På den här arbetets dag tycker jag att det är bra att säga, låt oss börja jobba nu istället för att prata om det. Jag tycker att nästa regering ska ha en kommunminister. Jag tycker att Åland på sin höjd ska ha 3 kommuner som är starka och självständiga. Och jag tycker att Socialdemokraterna ska leda den här utvecklingen, för vi vet ju vad vi vill. Tack! Och ja, Tony sa att han är något av en novis när det kommer till att tala inför folk, men om det är en riktig novis här idag så är det jag. Men hur som helst. Yes. Ja. I dagens värld är det allt för vanligt och allt för enkelt att människor förvandlas till statistik. Det beror på många saker självklart, men det beror på, i huvudsak på 2 saker. Den enorma mängd människor som befolkar vår lilla planet här idag, och såklart på det stora informationsflödet som finns idag. Och det beror även på att detta informationsflöde inte tillgodoser människors förmåga att empatisera, utan bara slänger mer och mer information på folk utan att göra något särskilt vettigt med det. Och det stämmer ändå att jag har mycket större tillgång till information än vad vi
som vi nu är, beklädda apor, någonsin haft tidigare i vår historia. Problemet är att det sällan ger oss tillräckligt mycket kontext för att empatisera och för att vi ska kunna bry oss och för att vi ännu mer sällan ska kunna handla för att göra någon skillnad. Och det som ofta händer som konsekvens av detta är att vi dras in i det problem som är aktuella för stunden och det saker som är mest dramatiska för stunden. Det gör att vi inte kan ha tillräckligt mycket stöd för att lösa de problem vi står inför och inte heller att vi har tillräckligt mycket resurser för att göra det. Och det gör såklart att när det riktiga förbättringsarbetet ofta kan börja för de många problem vi står inför har vi allt för få resurser och det är ett enormt problem. Och att detta är ett problem är inte särskilt förvånande då vi har en hel del problem på denna planet. Det är sådana saker som krig, flyktingströmmar, miljöförstöring. Vi kan räkna upp dessa saker i evigheter. Vi kommer ändå inte till ett slut. Och det må ändå vara något av en överdrift att jämföra detta informationsflöde och dessa saker som uppstår idag med den värld som Aldous Huxley beskriver i sin bok Brave New World. Men där då såklart, där människor har så mycket information och så mycket underhållning att de riktiga problemen i vår värld blir osynliga och inte tas hand om. Och även om detta såklart är en överdrift, vi lever inte i en värld där människor tillverkas på burkar i fabriker, så är det ändå lite oroande att för mig känns som att det blir mer och mer så för varje dag som går. Inte då att det blir burkar, men informationsflödet. Och det som också tyvärr uppstår av denna ström av information är ett sorts, problemen känns för stora och för många för att vi ska kunna göra någonting åt dem. Och då uppstår en känsla av att vi inte kan göra någonting, en sorts apati. Och egentligen kan man göra någonting åt denna känsla av apati på ett relativt enkelt sätt. Vi vet idag att man kan göra förändringar. Under de senaste 100 åren har vi mer progressiva människor gjort enorma förändringar i människor av alla sorter, läggningar och till och med köns rättigheter och möjligheter i samhället. Och detta är såklart en enormt viktig sak och en sak vi måste påminna oss om. Även då måste vi också påminna oss om att människor, speciellt i samarbete med andra människor, kan göra förändring. Och att människor sällan gör dessa förändringar ensamma. Vi är alltid delaktiga i en process och denna process gör att varje människa som är deltagande är betydelsefull. Och om man nu inte tror på detta så kan ni alltid be er att tänka på en liten tankeställare av en vis lama som en gång sa: om ni någonsin tror att ni är för små för att göra skillnad, tänk då att sova i ett rum tillsammans med en mygga. Och det är väl mitt tal då. Jag tänkte lite om kapitalismen också. Men i alla fall, att jag är feminist har väl inte missat så där väldigt många. Det betyder att jag ser att det finns orättvisor mellan könen och att kvinnor har sämre villkor och möjligheter på de flesta områden där det finns pengar och makt. Och jag vill göra något åt det. Och ja, vi behöver verkligen öka takten i jämställdhetsarbetet, både här hemma och i solidaritet med människor i hela världen. Och jag är så glad över att vi nu har Ålands feministparaply som samlar kvinnor och män som vill göra skillnad. Det är inget lätt förändringsarbete, men ju fler som organiserar sig och trycker på, desto större förutsättningar för verklig förändring. De arbetandes rättigheter och rättvisa löner är ett annat sånt här grundläggande område för ett mer rättvist samhälle. Vi kan inte gå med på att till exempel de som vårdar våra barn och gamla och tar hand om oss när vi är sjuka får någon procents löneökning samtidigt som direktörer och andra tar ut bonusar och dividender. Det sticker och det är direkt kränkande. De som påstår att det inte finns ett klassamhälle borde nog öppna sina ögon. Privatisering och utförsäljning är inte en lösning för den gemensamma välfärdens utmaningar. Köp- och säljsystem inom offentlig sektor kräver mycket resurser. Det ska upphandlas på ett korrekt sätt, det ska kontrolleras och någon ska dessutom göra vinst.
Företag är inte demokratiska. Samhället måste gå in och styra deras framfart. Styrkan i företagen är att de är flexibla, snabba och kan hänga med och snabbt prioritera om när det behövs. Men det är tvärt emot demokrati, där medborgarnas inflytande ska säkras, där eftertänksamhet, förankring ska ligga som grund för de beslut som vi tar om våra gemensamma angelägenheter och resurser. Den obalans som idag utvecklats, där pengar får styras som om de vore en naturkraft, det måste regleras. Det måste bli ett slut på den övertro att det kapitalistiska systemet är självreglerande för utvecklingens bästa. Socialdemokraterna bottnar i demokratiska värderingar och sätter solidaritet, jämlikhet och rättvisa i centrum. Inte att några få får lyxkonsumera och andras fattigdom ska vara drivkraften för samhällets utveckling. Det vi måste göra är att satsa på människorna. Det behövs en mångfald av vuxenutbildning och fortbildning. Vi som människor och samhället behöver ett livslångt lärande och vi behöver folkbildning. Vi och samhället behöver också ett stärkt ledarskap inom näringslivet såväl som inom offentlig sektor. Jag som har haft förmånen att arbeta tillsammans med unga människor hela mitt yrkesverksamma liv vet att ungdomar som får chansen och får stöd är en oerhörd resurs och inspiration i att utveckla verksamheter och idéer. Resurser som idag slösas bort eftersom ungdomar inte tas på allvar eller tas i anspråk. Vi behöver en ungdomspolitik och ett ungdomsarbete som tar ungdomar på allvar. Unga kan och vill vara aktiva samhällsmedborgare, men det behövs stöd från samhället. Varken ungdomar eller samhället behöver idag aktivitetsfixare eller sysselsättare. Första majfirare. Jag står här i egenskap av skärgårdsbo också. Skärgårdsbor är en av de grupper som av många idag räknas som tärande och inte som de resurser som vi är. Jag kan med glädje konstatera att vi har fått det lite bättre på tand- och hälsovårdsfronten och den gemensamma satsningen på Åland på den prehospitala vården har gynnat skärgården, men det finns mer att göra på den här fronten. Det måste tas ett helhetsgrepp på skärgårdspolitiken. Det behövs en miljömedveten, boende- och besökarvänlig långsiktig strategi för framtiden. Jag tror inte på den nuvarande trafikstrukturen där vi skeppar runt bilar. Jag tror inte att det kommer fungera i längden. Jag tror på uppdelning av persontrafik och varu- och fordonstransporter. Jag tror på bilpooler, lånecyklar. Jag tror på utvecklad och skräddarsydd och moderniserad kollektivtrafik. Jag tror inte på den här konkurrensutsättningen av verksamhet som görs nu. Visst blir det säkert billigare för en tid, men det finns ingen större konkurrens. Och om jag får gissa så ser vi ganska snart en så kallad rekommunalisering. Det vi kan se händer på många ställen i Europa. Men vi kan inte vänta. Vi måste ha snabba persontransporter inom kort. Så att unga och moderna människor vill bosätta sig i skärgården. Miljön är fantastisk och jag är glad varje dag jag är hemma. Jag startar nu ett home party i politiken rörelse. För vi behöver organisera oss, vi behöver formulera oss, vi behöver ha roligt tillsammans. Och jag börjar allt mer tro att vi kanske också behöver en gemensam skärgårdskommun för att starkt tillsammans driva våra intressen. Det och mycket annat hoppas jag att vi får diskutera med olika människor framöver. Tack så mycket för uppmärksamheten och ha en glad första maj. I bygdelandet i gärning och bord röjer du stegar och plöjer sjord. I bärgör skörden som åkrarna gav inrätt i skogen och fångsten ur hav. Vi är det tusen när det tusen bygger. So
och inna. Det finns inga soldater nu. Det finns inga gevär. Och ingen känner längre till det ordet militär. På gatorna gick folk omkring och drog från krog. Jag drömde. I natt jag drömde något som jag aldrig drömt förut. Jag drömde det var fred på jord och alla krig var slut. Yeah. Bra, tack allihopa. Kära vänner, där fick ni en bra stark och ideologisk dos att ta med er hem när ni går härifrån. Och nu vill Henrik Lagerberg och jag från Ålands Socialdemokrater och från fackföreningsrörelser tacka er för en fantastisk första majfirande. Och stanna kvar, för nu kommer våra afrikanska vänner att avsluta den här dagen med dans. Så det är fritt fram och dansa. Eller vad säger du, Henrik? Ja, Camilla, det är vi är ju mångkulturellt parti. Och hos oss är vi en enda familj. Och vi gör inte skillnad på vi och dem, utan vi är alla vi. Och välkommen fram. Welcome to the podium. Men sist men inte minst, våra frivilliga arbetare, ni måste hjälpa oss sen att samla ihop allting härifrån torget. Vissa saker ska till partikansliet och vissa saker till facket. Welcome!